nästa. Så har vi 2 först. Och sen vi har negativ 3 här som vi ska multiplicera in till varenda term. Så har vi negativ 3i och sen negativ 15. Är lika med 26 och 3 med 5i. Det minsta just nu, och vi samlar först. Så vi har negativ 3i. Subtraherar med 3i där. Subtraherar med 13. 2 subtraherar med 15 är negativ 13. Sen 26 subtraherar med 5i. Minsta är negativ 5i, så vi adderar båda led med 5i. Adderar. Och sen adderar vi båda led med 13. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi 2i är lika med 39. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi i är lika med 39,5. Eller i är lika med 1. 19, vad blir det? 9, 19,5.